Bilpatrullen. Fullt upp ikväll, eller hur? Bra. Staden verkar så fridfull. Det verkar som att alla busar sover. Tyst, Matt. Hör du någon som gråter? Eller är det bara jag? Vi undersöker det. Titta, där är traktorn Ben. Hej Ben. Har du sett någon som gråter? Åh, okej. Vi väcker sopbilen Gary. Han kanske vet något. Hej Gary. Ledsen att vi stör dig. Men har du hört någon som gråter? Ja, okej. Inget här. Vi kollar den gatan. Det där är Susie, den lilla rosa bilen. Hej Susie, vad gör du här? Vad är det som är fel? Åh, gatlyserna fungerar inte och du är mörkrädd. Jag förstår. Vi kan inte se speciellt mycket här. Det är okej, Susie. Du är i trygga händer. Men du kan väl använda dina framlysen? Åh, lysarna är trasiga. Inte konstigt att du var rädd. Oroa dig inte, Susie. Matt ska få hem dig på ett säkert sätt. Du Matt, var ska du ta vägen? Jag förstår. Frank är bara två gator längre bort. Han kan höra dig. Hej kompis, vi behöver din hjälp. Susie här behöver komma hem. Men hennes framlysen är trasiga och gatan är för mörk för henne. Kan du hjälpa oss Frank? Tack Frank. Ni killar kan väl eskortera Susie hem igen? Oroa dig inte Susie, Matt och Frank skyddar dig. Hörde du det där ljudet? Var kommer det ifrån? Titta på den där skuggan. Den ser ut som ett läskigt monster. Ska vi vänta tillbaka? Åh, det är bulldozen Billy. Han kör i sömnen. Du Billy, vakna. Vakna Billy. Billy, kan du säga hur vi ska köra för att komma tillbaka till centrala Bilköping? Jättebra Billy. Tusen tack! Och kör inte när du sover. Hej då Billy, vi ses senare. Så där Susie, nu är du i säkerhet. Hej då Susie! Och glöm inte att få dina lysen reparerade det första du gör imorgon. Matt, Frank,
Vi ses nästa gång. Hej då!